Hej alla! Nu är det en ny video. Det har varit full fart. Är vi lite slitna från kvällen, natten, morgonen. Ja, vi har varit till akuten, så det är en anledning till att vi är trötta. Men, ja, vad känner du? Pratar du inte nu? Jag vet, runt. Ja, jag vet. Så. Nej. Ja. Så ikväll blir det, och för oss i alla fall, att mellokväll. Tacos. Umgås med vänner. Oh. Och så här idag. Så ja. Mello. En av nej. En av den andra kanalen jag har. Så. Ja. Nej. Ja. Jag är väldigt tacksam över folk som jag har runt om mig. När jag mår som jag gör. Ja. Så. Så. Och sen nästa video vet inte hur vi ska göra med. Vi får se. Det blir troligtvis det vanliga. Vi får följa med lite. Så får vi se vad som händer i den videon. Och sen gratta henne i efterskott nu. Jag börjar bli stor dam nu. Ja. Vänta, jag vill inte nynna lite. Jag är trött. För. När fan blev vindruvor sura? Ja, det vill jag inte. Hon klarar på vindruvor. Berätta vad vindruvorna var. Va? Det var vindruvorna. Sura. Sura? Ja. Lika sura som man alltid är. Så. Ja. Även ni som följer. Vad är det? Vi har sett att jag får ibland lite vänförfrågningar på Insta, Snap. Det är jättekul. Är det? Japp. Yep. Så. Och sen. Hon här har faktiskt skaffat också Snap. Yay! Men hon. Det kan jag markera lite lätt att hon kommer jag inte lägga upp. Hennes snabbt kommer jag inte lägga upp. För hon är inte så van än, och det är bättre att hon får vänja sig först. Ja, ja. Ja. Jag kan inte med det än. Nej, men det är ju också en anledning till det. Lite för mycket det kan ställa till sig. Mm.
Så, ja. Men... ja, nästa video som sagt, som jag sa, det blir ju ändå chill. Ja. Annie får följa med oss två. Så, och jag hoppas att ni gillar det jag lägger upp när som på saker och ting, hockey, evenemang. Det hoppas jag ni verkligen tycker om. Så, ja. För jag vill ju lära mig mer och mer med YouTube och redigering och allting. Mm. Men vissa saker tar ju lite tid att lära sig. Mm. Så. Mm. Vad? Hur känner du? Vet du ingenting? Jag drar till gubben. Jag tror. Nej, då på jag. Glöm inte på mig. Så, ja. Eller du säger väl samma sak där, att du hoppas också så att de tycker om det lägger upp. Mm. Men under veckan som kommer, vad händer? Det gamla vanliga jobb, ta hand om hemmet, planera lite. Så, ja. Men kommentera nedanför vad ni skulle vilja se. Om det är någonting ni vill se eller någonting ni vill att vi ska göra, eller svara på frågor eller så. Så ska vi se vad vi kan göra. För det skulle vara jättekul. Det också. Om ni till exempel undrar något eller så. Eller? Mm. Men... tumma upp klippet. Prenumerera ni som är nya. Och ni som vill ha notiser när vi lägger upp. Tryck på klockan. Så hörs vi. Ha det!